Vänner, det här duger inte. Det här är inte ett Sverige vi vill ha. Det här är ingenting som hör hemma i vårt land. I debatten så påstås det att vi skyller de här problemen på invandrarna. Invandringspolitiken. Jag menar att det är invandring. Extrem och ansvarslös invandringspolitik. Att Sveriges invandringspolitik, svensk invandringspolitik, illegala invandrare, illegal asyl och invandringspolitiken. Illegal invandring, invandringspolitik, illegala invandrare, illegal invandring som är illegala invandrare. Sverige för en extrem invandringspolitik, illegala invandrare, illegal invandring, invandring. Det är ett gigantiskt socialt experiment som har pådyvlats det svenska samhället utan att det har föregåtts av någon öppen debatt. Det är självklart så att hopplösheten, avsaknaden av jobb, bristen på framtidstro, det är en del av förklaringen till det som nu sker. Det här är på riktigt och därför krävs också riktiga lösningar. Det krävs beslutsfattare som vågar stå upp för sin sak, vågar peka också på obekväma sanningar, som vågar ta sitt ansvar. Alltså, vi vill inte göra någonting. Vi försvarar oss, Men skit i den här lilla horan, skit i den nu. Jag hotar ingen. Nu är du snäll och flyttar honom. Det funkar alltid att vara ögonkännare. Jag skulle vilja passa på att tacka alla de poliser, väktare, brandmän, sjukvårdspersonal. Jag skulle också samtidigt vilja lova er att om vi får bestämma så kommer ni inte att offras som syndabockar. I ett Sverige där vi får bestämma kommer ni att få vårt fulla stöd. De befogenheter, den utrustning och den personal som krävs. Nu tycker jag att det är Sveriges tur.